we fade as we go. If we don't take control, can you feel it? Can you feel it? The walls closing in, but I'm not giving in. Where are we now, baby? I'm losing my mind. We're wasting our time, stuck in rewind. Where are we heading, baby? I'm losing my mind. What if we run away? Take time to make it better. What if we found our space? A different kind of heaven. It's in our minds, it's in our dreams. What if we find Elysium? A different kind of heaven is in our minds.
kollar på Aftonbladet TV och på partiprogrammet. Vi sänder från Scandic Grand Central mitt i centrala Stockholm och vi har en fullspäckad timme framför oss. Det stämmer, Karin. Mona Sahlin är på väg hit. På torsdag ska hon första maj tala i Jönköping, samma stad som Svenskarnas parti också ska hålla tal. Hur ska vi bekämpa nazismen? Det är de frågorna vi ska prata med Mona Sahlin i detta program. Mm. Dessutom, på sistone så har flera filmer som visar grov misshandel av djur och faktiskt också barn fått spridning på sociala medier. Vilka är det som lägger ut de här filmerna och varför gör man det? Det ska vi prata om senare i programmet. Humörförändringar, minskad sexuell lust, illamående och viktökning. Det är några av de vanligaste biverkningar som kvinnor drabbas av när de äter p-piller. I kvällens program möter du Jessica som fick blodproppar i hjärnan som 16-åring. Skrivs p-piller ut för lätt? Det ska vi debattera om. Dessutom så har vi med oss Malvina som sköter våra sociala medier. Ja, visst. Här sitter jag och är redo att ta emot era synpunkter för att vi vill ju att ni som tittar ska vara med och diskutera programmet här i vår chatt. Twittra gärna också om programmet. Använd då hashtag partiprogrammet. Men nu är det dags att kika mot vår balkong där vi har våra experter här idag. Jag välkomnar Ehsan Farrakhar, debattchef på Aftonbladet, samt Soraya Hashimi som är här som representant för Nöjesguiden. Mår ni bra? Jättebra. Mycket bra. Eller mår vi bra? Ja, jag mår bra förutom att jag heter Hashim. Okej, okay, just det, Hashim, förlåt mig sådär. Du, men det är okej. Okay. Vi löste det där i alla fall. Du, veckan har ju inte börjat så länge. Vi är bara inne på måndag. Men jag vet att ni har haffat lite saker och ting från nöjesflödet och från debattflödet. Vad är det ni har tittat på? Jag skulle nog säga att valåret har inte riktigt börjat än. Idag var det rekord i att säga så lite som möjligt när Socialdemokraterna kommer med sin vår budget som redan har varit ute ganska länge, men nu kom de. Och sen gick Anders Borg ut och sågade det här och samma sak som vi sett flera veckor då, eller flera månader. Men tänk på att varför Feministiskt initiativ till exempel växer, varför Sverigedemokraterna växer från andra hållet. Tänk på att det är två partier som faktiskt har visioner. Oavsett om de är främlingsfientliga eller lite orealistiska på andra hållet. Men de har visioner och lockar unga väljare som inte är så där partibundna. De är inte lojala första gångs väljare, de har inte riktigt valt parti. Och så tänker man alla andra partier som inte riktigt så här, de har en hundring i handen och säger hur långt kommer vi med den här? Och sen har vi de andra partierna som säger okej, vi vill komma dit. Nu har vi bara en hundring, ja, men vi börjar. Det är i alla fall det som är målet. Och det är stora skillnader mellan de här två, FI och SD, som nu alla snackar om, och alla andra som inga snackar om. Det är många som också outar att man stödjer en viss parti nu. Det är många offentliga personer som vågar gå ut och ta ställning. Hur kommer det sig att vi ser detta just inför denna valrörelse? Vad säger du? Ja, men alltså, jag tänker att jag inte riktigt håller med dig. För jag tycker att valåret har börjat jättemycket just nu. Men det är ju kanske bara mitt Facebookflöde. Men jag tror att det har supermycket att göra just med att folk... Jag upplever att folk vill gå ut och säga vad de röstar på. Alltså, att lajka FI eller säga att man är med i FI... I alla fall mitt Facebookflöde är en garanti på minst 100 likes. Alltså, folk stöttar att folk vågar stå för vad de tycker, att de har bestämt sig nästan oavsett vilket parti det är. Sen kanske inte jag får så mycket SD i mitt flöde, PGA naturliga skäl. Men jag upplever att folk går ut och demonstrerar och så vidare. Men jag håller med dig om att det mer kanske handlar om att man vill visa sina värderingar mer än nödvändigtvis partier, förutom FI. Okej, vet du vad? Vi kommer ta in er expertis lite senare i programmet. Så stanna kvar, hoppa inte ut ur balkongen. Jag vet att ni är trygga där. Tack så länge. Ja, jag hoppas att du ramlar ner sådär. Vi ses senare i programmet och vi går över till dig, Karin. Vad händer? Ja, p-piller har länge varit det vanligaste preventivmedlet för unga tjejer. Det förhindrar självklart oönskade graviditeter, men det kan också komma med biverkningar och risker. En av de som har fått svåra skador av sina p-piller är Jessica Tåström. Välkommen, Jessica. Tack. När du var 15 år så började du äta p-piller. Hur gick det till? Jag gick till ungdomsmottagningen för kondomen hade spruckit. Så man ville kolla så att man inte var gravid. Och jag var inte gravid. Men sköterskan där började prata om andra preventivmedel förutom kondom. Och då tog hon upp p-piller.
Och hon frågade mig, har du anlag på blodpropp? Jag var 15, så jag liksom, hur skulle jag veta det? Jag sa, jag vet inte. Nej, men det är nog inga problem. Så hon skrev ut dem till mig och jag gick därifrån med ett recept i handen. Du kollade inte med dina föräldrar eller någonting? Jo, men de sa, de visste inte heller. Det var ingenting du tänkte på. När du hade ätit p-piller i ett halvår så hände det någonting. Berätta. Det var 3 dagar efter att jag fyllde 16 så låg jag i sängen och lyssnade på musik i hörlurar. Och då bara sådär så small det till i huvudet av explosiv huvudvärk. En smärta som jag aldrig har känt förut. Och inte sedan dess heller. Men jag blev inte förlamad, men det gjorde jävligt ont. Och jag blev så omtumlad av smärtan, så jag förstod inte vad det var. Jag trodde det var migrän. Och den här huvudvärken höll i sig liksom dygnet runt. Hur länge då? 27 dygn. Du hade den här huvudvärken i 27 dygn? Jag sökte vård flera gånger. Mm. Och vad hände då? De sa att du är stressad, du har spänningshuvudvärk, du har Hortons huvudvärk. Alltså, de kom med alla möjliga liksom, förklaringar. Och i slutändan så började jag spy och jag kunde inte äta eller dricka. Jag hade fortfarande så jävla ont i huvudet. Och mina föräldrar de försökte liksom få till en röntgen. Men sjukvården sa att vi vill inte röntga någon som är så ung som Jessica. Alltså utsätta henne i strålning i onödan. Så 11 september, alltså 27 dygn efter att huvudvärken kom, så vaknade jag upp och jag är förlamad. Du kunde inte röra dig när du vaknade. Berätta om den morgonen. Ja, när jag vaknade på morgonen först, det var en soldag, så kände jag att huvudvärken hade blivit ännu värre. Så jag somnade om, tänkte liksom skippa skolan den dagen. Sen vaknade jag upp någon timme senare. Det var väldigt kort tid däremellan i alla fall. Och då kan jag inte röra min vänstra arm. Mm. Och när min familj liksom trycker på den så känner jag inte heller. Och likadant på benet. Och jag är fortfarande så omtumlad av smärtan så jag förstår inte. Men min familj anar ju. Så de ringer ju ambulans. Som tar mig till Falun. Där man röntgar mig och säger att ja, vi ser någonting på röntgen men vi vet inte vad det är. Så istället för att sätta in trombonlys eller någonting så packar de in mig i ambulansen igen. Skickar mig vidare till Uppsala och där konstaterar man att jag har fått hjärninfarkt och hjärnblödning. Vad hände med din kropp? Och vad tänkte du då? Hur mådde du? Jag blev helt förlamad i hela vänster sida. Arm, ben, liksom ansikte, allting på vänster sida av kroppen. Så jag kan inte gå, jag kan inte sköta min hygien själv. Jag kan inte gå på toaletten själv. Ingenting kan jag göra själv helt plötsligt. Så jag mådde ju oerhört dåligt. Men hur visste läkaren att det här berodde på p-piller? Det var en professor eller något team på Lunds universitet som testade mitt blod då för anlag för blodpropp. Och så såg man då att jag hade anlag för blodpropp. Mm. Men anledningen att man visste att det var p-piller var ju för att det var den enda nya komponenten i mitt liv. Mm. Jag hade aldrig fått blodpropp förut innan de kom in i mitt liv. Det här är några år sedan. Du fyller 23 i sommar. Vad har du för besvär idag? Jag är fortfarande delvis halvkroppsförlamad. Jag har oerhört många osynliga funktionsnedsättningar som kronisk hjärntrötthet och synfältsbortfall, koncentrationssvårigheter och så vidare och så vidare och så vidare. Så jag kommer aldrig bli helt återställd. Mm. Hur känns det? Jag har mått jävligt dåligt väldigt länge. Jag har förlorat flera år av mitt liv på grund av det som hände då och hur dåligt jag har mått över det. Mm. Och att man har ältat det här i huvudet. Tänk om jag inte hade börjat med p-piller. Så jag har mått jättedåligt. Men jag kan i alla fall säga att nu har jag nått acceptans. Mm. Och du gör ju väldigt mycket kring det här. Du är ute och föreläser. Du har skrivit en bok om det här. Vad är det viktigaste som du vill förmedla? Jag vill förmedla att p-piller, fine, liksom sälj det nu måste, men inte till barn. Alltså så unga tjejer som har hela livet framför sig. Man kan inte bara slänga ut det så där som barnmorskor gör. Så det vill jag förmedla. Och jag vill lyfta fram att stroke händer unga också.
För det är väldigt många som kommer fram till mig och liksom, ja men stroke, det händer väl inte som så unga som du. Du måste vara den enda i hela Sverige. Men nej, vi är jävligt många. Vi mår bara så dåligt så att vi isolerar oss. Tack Jessica Tåström för att du kom hit och berättade din historia för oss. Över till dig, Brang. Med oss nu så har vi Jonna Waltersson, chefredaktör på Dagens Arena, samt Lena Marion som är läkare och docent på Karolinska Universitetssjukhuset. Välkomna. Tack. Lena, vi har ju hört Jessica drabbas på det värsta sättet. Och hur vanligt är det att få blodproppar av just p-piller? För det första så är det jättetråkigt att det här har hänt. Otroligt tråkigt. Men det är ingenting som är vanligt. Det finns ju vissa som har en ökad risk som man kan känna till. Dels genom släkthistorien eller genom andra saker. Att man kanske genomgått någon operation, man har haft migrän eller andra saker. Som medför en ökad risk. Men man kan säga så här att det finns ju folk som får blodpropp som inte äter p-piller. Det finns ju killar som får blodpropp också. Unga killar som kan få en blodpropp. Så att man säger kanske 1-2 per 10 000 får en blodpropp. Och äter man då p-piller, då ökar man den här risken till kanske 3-4 per 10 000. Men är man gravid, då blir man, då är det 10 på 10 000. Så det är liksom ännu större risk. Så det finns risk trots allt. Men borde man inte då titta ifall man har anlag för blodproppar innan man skriver ut p-piller? Om man kunde det. Det vore jättebra om det fanns någon markör. Men det gör faktiskt inte det. Därför att när någon har drabbats... Det går inte att testa ens. Nej, det går inte att testa. Däremot så finns det ju vissa som bär på en ärftlig gen, ett anlag. Därför så tittar man om det är någon förälder eller syskon som har haft blodpropp. Då har man en ökad risk. Men det är inte säkert att man får någon propp för det. Och skulle man testa för det här anlaget och visa att man inte har det, då kanske man ändå har en risk, fast något anlag som vi inte känner till idag. Så det finns ingen bra test. Om det fanns det, då vore det jättebra. Men det är som sagt inte bara rädslan av en propp som gör att kvinnor allt mindre använder sig av p-piller. Titta på det här. Jag grät 2-3 gånger om dagen kunde jag gråta. Och nästan varje dag i 3 månader. Och jag bara kände, men gud, jag bara, okej, jag måste härda ut, tänkte jag. För sen vänjer sig kroppen. För det var ju det de sa. Ja, men det gäller att stå ut. Och då tänkte jag, okej, men det är så här. Folk mår så här. Jag fortsätter. Det var ändå någon sån fejkkänsla. Jag visste inte om det här var jag. Eller om det här var p-pillen, eller hormon och allting i mig som talade ibland. Så efter 3 år så la jag av helt. För jag kände att jag vill inte proppa mig med hormoner. För att jag vill vara mig själv. Jag tror inte de förstår hur de alltså faktiskt fuckar upp så många tjejers liv. Jag kan bli så irriterad och ledsen över liksom att det är, jag menar, att vi fortsätter med någonting som vi vet inte är bra. Mm. Jag blev ganska känslokall. Jag hade ingen som helst sexlust. Jag blev varken kåt eller våt liksom. Och mådde ju jättedåligt över det. Så det är först nu när jag har slutat med p-pillerna som jag tycker det är roligt och kan njuta av att ha sex på riktigt. Alltså jag har tagit i perioder från att jag var 16. Sen så var det faktiskt bara förra året som jag började ta annan sort, liksom en riktigt p-piller, innan var det minipiller. Och då var det som att jag fick allting på en samma gång. Man tror ju att så här, det är hör till att man ska bli nedstämd. Men bara allmänt så här, tvivlande på allt som finns. Paranoid, ledsen, nästan deprimerad. Allt ansvar läggs ju på tjejen när det är hon som ska ta p-piller eller vad det nu kan vara för någonting. Mm. Killarna har ju bara kondom att välja på. Så för mig var det också en så här principiell fråga. Varför ska jag hela tiden, varför ska jag behöva offra min hälsa och min kropp när man kan lösa det egentligen så enkelt som med kondom? Mm. Varför inte bara ta in alla killar då i en klunga och informera dem om att man använder kondom, så slipper era tjejer må piss under ert förhållande medan ni är tillsammans. Mm. Då killar inser det först när de är ihop med tjejer. Ja. Att vad er tjejer går igenom. Ja. Då de kan få den ansvarskänslan lite. Om man som kille säger att nej, jag vill inte köra med kondom, utan jag vill att du fortsätter med p-piller. Mm. De är ju dum i huvudet. Mm.
Ja, tre röster där om p-piller. Jonna Waltersson, känner du igen dig i de här berättelserna? Ja, men absolut. Det är klart jag gör det. Jag började också äta p-piller när jag var ung och kände att jag gick upp i vikt och jag tappade sexlust. Och det är ju inte särskilt kul, men man vet ju heller inte. Man känner sig osäker, man är ung, man har inte riktigt koll på sin kropp. Men det är det som gör mig så förbannad också. P-pillerna kom för 50 år sedan. Det var när min mormor var i barnafödande ålder. Och det går år efter år efter år och ändå händer det ingenting. Vi har de här biverkningarna, de bara fortsätter och fortsätter. Mm. Vi stannar kvar lite vid de där biverkningarna, Lena Marions. Mm. Är det rimligt att så många tjejer ska gå runt och må dåligt, tappa sexlusten, dessutom få ökad risk för allvarliga sjukdomar? Är det rimligt? Vad tycker du? Nej, jag håller med om det, att det är en av de vanligaste skälen till att man slutar eller att man byter metod. Men det är också väldigt många som inte mår så här, och de har inte riktigt kommit med just i det här programmet. Men det är faktiskt ganska många som är nöjda, som inte har sin mensvärk som man tidigare har haft och mår ganska bra. För det är precis som vid graviditet. En del mår uselt när de är gravida, en del mår toppen. Eller efter vid amning till exempel. Så att jag menar, hormoner påverkar oss väldigt, väldigt olika. Men jag tycker heller inte att det är acceptabelt, utan det är någonting som man måste prata med den som man har förtroende för när det gäller preventivmedel, så får man försöka enas om någonting annat istället. Jonna, du tycker att man skriver allt för enkelt ut p-piller till unga tjejer. Varför är det ett problem enligt dig? Det finns ju många alternativ till p-piller som man skulle kunna äta istället. Om vi tar till exempel, man kan använda spiral eller man kan använda pessar eller tjejkondom och slippa må dåligt. Har inte det bieffekter också, de spiral och sådant? Eller? Ja, spiral kan ha bieffekter om man tar de här hormonspiralerna, men inte samma bieffekter som till exempel p-piller. Men om känner man att man får bieffekter av det, så kan man ju testa femidom till exempel, eller pessar, eller köpa en sån här p-dator. Så det finns massor av alternativ där ute, men problemet är att när man går till barnmorskan och frågar efter de här alternativen, så blir man ofta ifrågasatt. Och det är inte bara en upplevelse som jag har haft, utan det är väldigt många kvinnor som vittnar om det här, att slutar äta p-piller, då kan du bli gravid, du tar inte ditt ansvar för din kropp, för din relation. Och det tycker jag är väldigt allvarligt. Lena Marion, så jag vet att du tycker att larmrapporterna som kommer om p-piller har en allvarlig baksida. Vadå? Vilken baksida? Nej, men därför att det är väldigt många som slutar väldigt abrupt. Mår man inte bra, så ska man naturligtvis inte fortsätta. Men då kan man ta en diskussion och så få förslag om någonting annat. Men många slutar bara för att de läser larmrapporterna och känner sig oro för sin hälsa. Och då är det ju risk att man får en oönskad graviditet. Och både blodpropp och annat ökar ju mycket, mycket kraftigare om man är gravid än om man använder några preventivmedel, hormonella preventivmedel. Men som sagt, det finns ju väldigt mycket annat. Det finns spiral som absolut kan användas. Men en p-dator till någon som är 15 år, det kan vara faktiskt väldigt svårt. För då ska man avgöra när i menscykeln har man en störst sannolikhet eller risk för att bli gravid. Och det kan vara väldigt svårt när man är ung. Hur mycket bedömer du skulle aborterna öka om man slutade skriva ut p-piller till unga tjejer? Ja, det är jättesvårt. Det är jättesvårt att spekulera i det förstås. Men vi har ju sett med de här larmen i mitten på 90-talet, så steg det ju väldigt snabbt därefter. Och vi ser av och till att det kommer såna här toppar efter de här larmen. Men vi måste hitta andra alternativ. Men Jonna, finns inte en poäng med det som Lena Marion säger här? Alltså att antalet aborter ökar om vi inte skriver ut p-piller faktiskt generöst till unga kvinnor, så att de kan ha ett sexuellt liv. Det görs redan nästan 40 000 aborter per år. Jag tycker absolut inte att det är aborterna som är problem, utan det är den bristande kunskapen, att man inte vet vilka andra preventivmedel som finns. Jag menar, det är klart att de unga är väldigt ansvarstagande. Man vill ha ett sexliv som funkar och som man känner att man är nöjd med. Det är bra att unga kvinnor ställer krav. Lena, är det verkligen bara tjejernas ansvar att inte bli gravida? Vad händer med killarnas ansvar? Ja, de har naturligtvis ett jätteansvar, självfallet. Och det är någonting när det gäller hormonella, eller mer vad vi pratar om, långverkande metoder. Då handlar det om att man ska stänga av spermieproduktionen till exempel på killar. Och det håller ju på att forskas på det, och det har ju vi pratat om i 100 år. Har det kommit fram någon metod, någon p-piller för män? Ja, det finns p-piller liknande, som en gel är väl det som är närmast just nu. Och då ger man testosteron faktiskt för att kunna stänga av den egna produktionen av spermierna. Och det har kommit
ganska bra. Men frågan är om det kommer att accepteras fullt ut. Jag tror att i parförhållanden där man är säker på varandra kanske skulle vara lättare. Men att någon som man träffar tillfälligt ute en kväll, det är inte säkert att man kanske skulle våga lita på någon och säga jag smörjer min kräm ikväll. Mm. Tack så mycket Lena Marions för att du kom hit i partiprogrammet. Tack också till dig Jonna Waltersson. Nu går vi över till Brang och Malvina och ser vad som händer i chatten. Och här har vi Malvina, vår sociala medieredaktör kan man säga. Du har koll på vad som händer ute i våra olika sociala medier. Hur går debatten nu när det gäller just p-piller-diskussionen? Jo, jag har slängt ut en fråga till tittarna om det fanns ett p-piller för män. Om de som tittar som är män då hade testat det. Lite svalt intresse får man ändå säga att det är från våra tittare. Man har hört att när man äter p-piller för män så ska det... Men så ska man inte få någon utlösning helt enkelt. Och då är det många killar som tycker att det känns som att det är en negativ bieffekt. Så de vill hellre att tjejerna ska ta bieffekten än killarna? Ja, de som har skrivit här. Sen så har vi också haft en fråga ute på aftonbladet.se idag om vilka biverkningar som folk har upplevt av sina p-piller. Okay. Och det visar sig att väldigt många, 30% lite drygt, har drabbats av minskad sexlust. 22% har drabbats av nedstämdhet och 19% har drabbats av viktuppgång. Där ser man, många som tycker till. Tack så mycket Malvina, och vi kommer till dig lite senare i programmet. Fortsätt ni titta där ute, gå in i våra sociala medier och tyck till, diskutera, debattera många aktuella frågor som vi tar upp. Och vet ni vad? Vi finns ju både på Instagram, Twitter samt Facebook. Glöm inte hashtagga partiprogrammet. Vad händer hos dig Karin? Du, jag ska berätta att om mindre än en månad så är det ju val till EU-parlamentet. Men vad ska man rösta på? Efter pausen ska vi prata om Aftonbladets geniala valkompass som inte bara visar vilket parti du bäst stämmer överens med utan också till och med vilken kandidat som är den som du stämmer bäst överens med. Dessutom ska vi prata om klippen som visar både djur och barn som misshandlas som flyger runt på sociala medier. Vi är tillbaka efter pausen. Välkomna tillbaka. Det är mindre än en månad kvar tills EU-valet. Och fortfarande så att det är många som inte vet vem är det man ska rösta på. Men vi hoppas här på Aftonbladet att vi ska kunna hjälpa er i den processen. Och vi har utvecklat en valkompass. Valkompassen heter det. Ni kan gå in på aftonbladet.se för att se just hur den funkar. Där man kan navigera sig fram och liksom helt enkelt titta. Vilka partier, vilka politiker passar just mina åsikter? Och med oss har vi två personer. Vi har Malmös och Rosengårds stolthet, Illy Latifi. Välkommen hit. UFC-mästare kan man kalla det ändå, även om du inte blivit mästare än. I alla fall UFC står för Ultimate Fighting Championship. Du är kampsportare i grunden och väldigt engagerad med ungdomar. Vi har även med oss Johanna Simfors, bloggare som även just nu pluggar till att bli arkitekt på KTH. Välkomna ska ni två vara. Dessutom Lena Melin, vår expert, vår politiska kommentator på Aftonbladet. Välkommen till dig också. Du, Illir och Johanna, har ni någon aning först och främst om vem ni ska rösta på eller hur ni ska rösta den 25 maj? Illir? Inte riktigt, faktiskt inte. Men valkompasset var ett bra komplement. Var det så eller var det bara reklam? Nej, faktiskt, det var det. Det är så bra för att du får ju de här frågorna att svara på och sen efteråt så får du en fingervisning på vilket parti som... som skulle passa dig eller som lyfter fram de frågorna du gillar eller står för. Så att jag tyckte det var klockrent. Hur gammal är du idag? Jag är 31. Okej, när du var 18, du var förstagångsväljare, hade du behövt en sån här verktyg då? Absolut. Jag tror det är inte bara för ungdomar, det kan vara också för vuxna människor som inte riktigt kanske är insatta eller inte riktigt vet. Tack så mycket Illir. Johanna, kort, har du någon aning kring Jag känner vem du ska rösta på? Lite samma sak, att man vet vad man tycker i olika frågor, men sen kanske man inte vet vilket parti som bäst representerar det. Och ni ska ju nu testa det här kompasset och sen ska vi se vart ni hamnar. Det ska bli väldigt spännande att följa detta. Så börja köra på nu, börja kryssa in eller vad det nu må vara, svara på frågorna. Lena, varför utvecklar Aftonbladet en valkompass? Därför att många tycker att det är väldigt svårt att välja i EU-valet, att man tycker att man är för dåligt påläst, att
och att det är för stort och ogripbart helt enkelt. Det är fel. EU är inte svårare än ett riksdagsval, men vi kommer hjälpa till även i riksdagsvalet. Okej, okay, så det kommer även finnas efter EU-valet. Vi kommer prata mer om detta sen, Lena, och vi ska följa hur ni vilka diagnoser eller vilka, liksom så, vilka partier som passar era åsikter. Det ska bli spännande. Tack så länge alla tre. Över till dig, Karin. Mm. Nu ska vi prata om ett obehagligt fenomen som dykt upp allt oftare. Filmer på nätet som visar hänsynslös och rå misshandel av djur och faktiskt också barn. Vilka är det som sprider de här filmerna och varför gör man det helt enkelt? Välkomna nu säger jag till Camilla Björkbom som kommer ifrån Djurens Rätt och välkommen också Jack Werner som bevakar sociala medier på Metro. Jag börjar med dig, Jack. Vi har de senaste veckorna sett filmer av en bebis som blev brutalt slagen av en vuxen. Katter som slängs i väggar, hundar som får knytnävslag. Förutom att det här är helt sjukt och olagligt så är det också väldigt obehagligt att titta på. Varför sprids de här filmerna? Så länge det finns ett chockvärde att fylla så brukar det finnas människor att fylla det chockvärdet. Ungefär så kan man väl kanske sammanfatta internet om man är på dåligt humör. Och jag skulle säga att just den här typen av liksom provokativa förflyttningar av den moraliska gränsen för att se, titta, kan vi chocka jättemånga här. Det har varit med i nätet sedan de första 15-åringarna kom dit. Så att det är liksom någon typ av baksida av medaljen att vara människa som hänger med. Men när du säger att det handlar om chockvärde, det låter ju som att vilka som helst sitter och gör det här och sprider de här filmerna. Jag tror inte att det finns en ondskefull klass som sitter och gör såna här saker. Jag tror liksom inte att det finns en specifik grupp som är den vidriga som gör såna här saker, utan jag tror att det handlar mycket mer om de klassiska liksom, det tar ju emot och kallar det här för liksom streck, men det är, jag tror att det är de klassiska grejerna som leder fram till ett pojksträck, en sån här dumhet. Att man gör någonting och testar gränserna och går vidare, sånt har ju lett till rakt av mord också i liksom vissa riktigt extrema fall. Men är det verkligen en pojksträck, Camilla? Att attackera och slå försvarslösa djur och i vissa fall även barn. Vilka typer av människor och varför gör man såna här, utformar såna här handlingar? Alltså jag skulle säga att det finns ett samband mellan våld mot djur och våld mot människor. Och ofta är det djuret som är den som först blir utsatt. Sen kan det vara ett barn eller en flickvän, en sambo, en partner. Och det är därför som det är så viktigt att det här måste vara en större fråga. Det är inte bara en fråga för djurrättsorganisationer till exempel. Utan för att man ska kunna upptäcka det här tidigt så är det viktigt att man är medveten om det här sambandet och försöker se varningssignalerna. För då kan man också förhindra den här våldsspiralen. Men hur ska man konkret komma åt just djurplågeriet? Vad kan samhället göra? Det jag skulle vilja se och det vi från Djurens Rätt skulle vilja se, det är ju en höjning av straffvärde till exempel från 2 till 4 år för grovt djurplågeribrott. Det är en sak. Sen så vet jag att många länsstyrelser har börjat faktiskt att titta på det här. Det finns forskning från USA, det kallas för The Link. I Sverige kallas det för att se sambandet. Och då har man börjat ordna samverkansträffar där man träffas veterinärer, socialtjänst, polis, för att man ska ha den här medvetenheten om att där djur är utsatta kan människor bli utsatta. Där människor är utsatta finns det också djur som är utsatta. Camilla, jag tänker på klippen i sig är ju gräsliga. Men kan det göra så att människor faktiskt får upp ögonen för vad som pågår? Att man ser att det här händer? Alltså, kanske. Men jag är ju rädd kanske att om man delar de här klippen att det snarare blir någon slags smittoeffekt. Jag tror att det viktigaste man kan göra det är från samhällets sida att man faktiskt höjer straffvärdet för djurplågeribrott och att man visar att man tar det här på allvar. Och just att man får den här att man inte gör skillnad på våld mot djur och våld mot människor utan att man tittar på det som är gemensamt och det är utsattheten hos offret och det är förlusten av empati hos förövaren. Jack, du har ju stor kunskap om sociala medier. När man surfar runt och stöter på såna här filmer, vad ska man tänka på innan man delar en sån film? Jag ska tillfoga en liten... Tidigare så
lät det som att jag skrev det som pojksträck alltihopa. Det gör jag inte. Jag tycker man kan göra en definitiv skillnad mellan vad som är just djurfilmer, där det ofta är någon typ av första persons perspektiv. Det är den personen som är engagerad i själva misshandeln som också filmar den på något sätt mot djur, djurplågerifall. Sen så finns det ju andra fall där det just är liksom barn eller människor som misshandlas. Då kan det ju ofta vara så att det är någon människa som vill föreviga det, alltså, som vill sprida det sociala övergreppet. Så att det är ett rop på hjälp, att det just är till för att så här, titta, det här händer, hjälp mig snälla. Och i det senare fallet, som i djurplågerifallet, så finns det en tendens att det här ska jag dela vidare. För att om jag delar vidare där, då kommer fler se det och då kan vi få till stånd en förändring, då kan vi rädda någon. Liksom. Den här räddningsimpulsen, den här hjälpa till-impulsen är väldigt stark på sociala medier. Jag skulle nog avråda ifrån det personligen, eftersom att i de flesta fallen så har, eller i många fall så har liksom själva övergreppet skett i ett annat land, på någon annan plats, där ens egen jurisdiktion inte har någon typ av effekt alls. Så att vad man gör egentligen när man delar vidare en sån film som kanske har 100-150 000 delningar är ofta att bara förlänga ett övergrepp, alltså att göra den offentliga insynen till ett övergrepp ännu större, och det är någon sorts motsats till vad man egentligen borde göra. Alltså, i många av de exempel som vi har sett nyligen på just filmer där barn eller djur misshandlas, så har rättsprocesser redan inlätts i de länder där det hände, och för det är ett bra sätt att få uppmärksamhet, det är ett bra sätt att sätta strålkastarljuset på det, men det gäller att också veta när det går över till att bara bli en del av övergreppet. Men hur är det med källkritiken på nätet? Är alla dessa videosen äkta, eller är det fake videos som vi upprör oss? Alltså det kan ju ofta, det där är från fall till fall, jag tänker inte säga 60-40 i liksom uppdelning, men källkritiken är inte perfekt, vi ligger inte superbra till, och jag tror att det kan handla om på samma sätt som att när nätet kom så fick plötsligt människor som aldrig hade haft tillgång till en arena plötsligt tillgång till den, och då var det inte så plötsligt att, som man kanske kan få intryck av, att alla blev mycket sämre på att stava. Det var bara det att väldigt många är inte jättebra på att stava, och då fick de exponering. Plötsligt så kunde det synas. Och det är lite grann samma sak här. Vi har inte blivit så mycket sämre på källkritik. Jag tror tvärtom. Jag tror vi har blivit bättre på källkritik. Jag tror bara det att vi, nu exponeras de missar vi gör mycket, mycket mer. Nu ser man när någon är dålig på källkritik, för det leder till 15 000 delningar på något fejkat på Facebook. Vi ska börja avrunda, men är det här ett övergående fenomen, eller är det här någonting, tror du, som man kommer se mer utav? Jag tror att det inte är ett övergående fenomen med liksom saker som väcker starka känslor på internet. Jag tror inte att det är någonting som vi plötsligt kommer sluta med om ett tag, utan jag tror att det där är någonting som kommer leva vidare, att vi liksom, oj, det här är någonting jätteengagerande, då sprids det på nätet. Sen hoppas och tror jag, och det är det jag personligen verkar för, jag tror även du, att liksom öka på kunskapen, alltså att i alla lägen försöka säga, var kritisk, tänk innan du gör en delning. En av de största problemen är nästan hastigheten med vilken vi agerar på nätet. Om folk bara skulle tänka till 10 sekunder extra, det är inte så mycket, då skulle det bli väldigt mycket bättre. Tack så mycket, Jack Werner, för att du kom hit, och tack också till dig, Camilla Björkbom, för att ni var med i partiprogrammet. Nu ska vi se hur det går med valkompassen, Brang. Ja, du Karin, jag står här med Johanna och med Illy som har testat Aftonbladets valkompassen. Hur har det gått? Har det gått bra? Det har gått bra. Vad har du fått för resultat, eller upplever att du har hittat dig själv? Ja, alltså jag var inte jättechockad över resultatet. Det är väl typ som jag trodde. Så du blev inte överraskad? Nej. Ja, jag ser. Lite överraskad. Ja, okej. Okay. De ser bilden där borta också. Så. Du ser resultatet. Alla tittar där ute och ser. Så jag trodde jag skulle vara så hemlig. Illir, blev du överraskad? Ja, lite grann faktiskt. Blev det? Ja. Men ett grymt verktyg för att, just att du går efter frågorna istället för att kolla, så här, nej men jag tror att jag är det här partiet, eller jag tror det. Kolla igenom frågorna, svara, så får du en ganska tydlig bild på vart du står i de viktiga frågorna som, ja, om du vill påverka på något vis. Ska vi avslöja vad ni har blivit? Illir? Ja. Du har blivit? Miljöpartist och, ja, jag tror, ja, Miljöpartiet tycker jag. Ja, okej. Okay. Så du brinner för miljöfrågan? Alltså, nej, en liten här grej. En liten här, okej. Okay. Okay. Okay, okay. Nej, jag har faktiskt inte bestämt mig än. Jag måste kolla lite mer. Men det är en bra fingervisning. Varför är det viktigt att rösta? Varför? Det är en ganska självklar fråga. Jag menar, vi måste alla vara delaktiga och påverka samhället vi lever i. Och jag tycker att alla har ett ansvar att
att bidra med sina tankar och åsikter om hur dagens Sverige ska vara, men också hur framtiden är. Och liksom det våra föräldrar och farsföräldrar har byggt upp, det är ingenting som bara är. Det måste man kämpa för att bibehålla och för att göra bättre. Och därför är det jätteviktigt att engagera både gamla och unga i alla de här frågorna och bidra. Så det är jätteviktigt. Du har en politisk karriär efter UFCC. Ja, men det är bra. Nej, jag håller med. Vad säger du, Johan? Håller du med Ilir? Nej, jag håller med. Han täckte in det rätt bra. Men, ja, men det handlar om man aldrig röstar, hur ska man då få sin röst hörd? Och om man nu har som argument att man inte vet vad man ska rösta på, kan man alltid rösta blankt. Mm. Kort, Ilir. Ja, alltså, det känns som att många ungdomar idag tror att de inte kan påverka. Typ, med min röst gör inte en skillnad, men varenda persons röst gör en skillnad. Så det är väldigt viktigt att alla engagerar och röstar. Och ja, säger sin åsikt. Eller vad säger du? Absolut. Lena, jag tänker så här, kan man lita på resultatet? Ja, alltså det här är ju en vägledning, det är ju inte ett diktat från någonstans, utan det här får man ju ta, det får man ju bedöma på egna grunder. Men det jag skulle vilja säga är att det är otroligt, alltså att vi rösta i EU-valet är otroligt viktigt. En EU-parlamentariker kan betyda mera för Sveriges framtid eller ha större impact på Sveriges framtid än en minister på en lite mer undanskymd post. Och för 60% av all lagstiftning som går genom riksdagen har sitt ursprung i EU. Så att det här är inget liksom skojval, utan det här är ett viktigt val. Men trots allt, låt oss vara ärliga nu, Lena. Alltså det är ju väldigt få som, eller väldigt få ska man säga, men det är många som struntar i EU-valet. Jag menar, förra gången så var det typ drygt 45% som röstade jämförtvis med riksdagsvalet som är drygt över 80%. Absolut. Varför är intresset så lågt för just EU-valet? Ja, alltså den främsta orsaken är att människor tycker att de vet för lite och att det här verkar vara väldigt långt bort. Det hindrar ingen från att rösta i riksdagsvalet, där jag skulle vilja säga att så många vet inte så mycket där heller. Så att det är ingen ursäkt för att låta bli det här valet. Är det att vi har för lite koll kring vad som händer i Bryssel och hur det påverkar oss i Sverige? Ja, men jag tror man har ganska dålig koll på vad som händer i riksdagen också. Alla utom jag typ. Alla utom du, ja. Och du har liksom gått in och nördat in dig. Det är bra. Vet du vad, experterna? Jag är lite nyfiken på vad våra experter har att säga kring just valkompasset. Och framförallt, varför det är viktigt att gå och rösta i EU-valet. Vad säger du, Essan? Jag kan säga att jag gjorde valkompassen förut. Och jag blev inte sverigedemokrat. Blev du inte det? Det var väldigt tydligt. Okay, vad blev det? Nej, det kan jag inte säga. Okay. Men EU-valet, det är som Lena säger, det är väldigt få som förstår EU-valet och hur många frågor som faktiskt påverkar oss här hemma. Och det har förmodligen att göra på att de har fullt upp med att förstå riksdagsvalet. Så de kommer aldrig till EU-valet. Man borde kanske vänta det och kört riksdagsvalet först. När vi är klara med det, då kanske vi hinner med EU-valet också. Men jag tror folk bara inte hinner och det är för svårt. Men, är det inte det långt, eller Soraya Hashim, vad säger du? Är det inte för långt borta att, från... Nej, från oss, alltså jag tror inte att de frågorna som tas upp i EU-parlamentet så där är för svåra. Det är bara att det kanske inte förklaras tillräckligt bra. Alltså det är inte som att det är bara att det handlar om huruvida vi ska få snus eller inte. Det handlar ju om massa saker i EU och där skulle vi kunna påverka. Och jag tänker att det kan vara lite att man kan tänka på det lite som kyrkovalet. Okay. Att det är ju många människor som går och röstar aktivt i kyrkovalet för att till exempel inte få med ett visst parti, SD, eller något annat parti. Men bara man röstar. Jag tror att det är skitviktigt att man gör det. Och jag tror att medierna har ett svinstort ansvar att förklara mycket tydligare vad det är för frågor som tas där. Det är medias jobb att informera samhället. Gör det lite bättre. Låt oss som du är ute efter bildning. Men vilken fråga är det som politiker eller media ska lyfta för att folk ska verkligen gå och rösta i EU-valet? Jag tror att det är lite någon drömscenario om att om vi berättar för folk så kommer de läsa. Och av erfarenhet kan jag säga att när vi berättar och lägger ner själ och hjärta på att berätta om EU-valet så kommer folk ändå inte ta till sig det. Det handlar inte om att det är för svårt. Det är för långt bort och det kanske inte är lika underhållande som någonting annat. Och speciellt när det är riksdagsval samtidigt då. Men frågor, det är som du nämnde här, snuset. Jätteenkelt, för det påverkar direkt och folk fattar det och
kanske väljer att klicka på det och läsa om det. Sen är det liksom nästa steg, så blir det lite mer att läsa, lite mer att läsa, och då väljer folk bort det. Fast där kan jag känna att snuset är så himla menlös fråga. Alltså, förlåt, jag snusar själv, men jag tycker att det är så här världens mest menlösa fråga. Kan man inte... Jag bara tänker att så här, när vi pratar om gränser och alla de här grejerna, alltså det finns ju så många frågor som jag tror väldigt många människor i Europa och i Sverige berörs av. Vad är det som gör riksdagsvalet mer intressant för en väljare än ett EU-val? Alltså det finns ju fortfarande frågor som berör oss direkt, trots att det känns långt bort. Och jag tror att det går att förklara. Och det är... Och ni har ju debatterat kring detta, så det är intressant. Experterna, ni får avvakta lite, vi tar in er lite senare. Tack så än så länge. Tack till dig Lena, Ilir och Johanna. Tack för att ni har testat valkompassen. Nu vill vi heta Malvina och Karin. Vad säger våra tittare kring just den? Jag skickar frågan vidare till dig Malvina. Är det något tryck i sociala medier kring valkompasser och EU-valet? Ja, det är många som har twittrat under dagen att de har gjort Aftonbladets valkompass. Ja. En del blir förvånade över resultatet, för andra känns det givet vad det blir. Men enligt Johan Ingerö, han har tänkt lite på det här. Johan Ingerö är Göran Hägglunds presschef. I hans flöde så är det väldigt många som han skriver då, som antingen förvånas eller förfäras över att de blir kristdemokrater i valkompassen. Och det menar han beror på då att om man skulle mäta folks faktiska åsikter så hade KD fått mycket större stöd, och han hänvisar då till valforskaren Henrik Ekengren Oskarsson på SOM-institutet som kom fram till det här förra året. Så man kan vara kristdemokrat utan att veta om det. Vi får se om han lyckas övertyga folk om det fram till valet. För det låter som någonting som de kan klamra sig fast vid i alla fall fram till riksdagsvalet i höst. Efter pausen så kommer Mona Sahlin hit. Hon ska första majtala i Jönköping samma dag som Svenskarnas parti ska tala där. Hur tänker hon kring nazisternas mobilisering runt om i Sverige? Det ska vi fråga henne om, och självklart också ställa frågan om Stefan Löfven och Karl-Petter Thorvaldssons bromance. Hur ser hon på den? Vi är tillbaka efter pausen. Du kollar på Aftonbladet TV och på partiprogrammet. Nu säger jag välkommen till Mona Sahlin. Tack så mycket. Du behöver ingen närmare presentation. Tidigare partiledare för Socialdemokraterna självklart. På torsdag ska du första maj tala i Jönköping, samma dag som Svenskarnas parti ska tala där. Varför väljer du den dagen just där? Ja, varför jag väljer att tala första maj är kanske uppenbart. Och det är snarare så att nazisterna har valt att försöka göra första maj till någonting annat. Och jag vill verkligen vara en av dem som i Jönköping visar både avskyn mot intoleransen, bestämdheten att aldrig ge vika, men också att man kan protestera mot nazismen genom ord och inte bara genom att kasta sten. Alltså att erbjuda verkligen talet för att markera mot nazismen. Jag tror det är jätteviktigt i Jönköping. Hur ser du på risken att du ger dem mer uppmärksamhet genom att göra det här? Ja, men det där är ju alltid så. Men nazismen har de senaste månaderna i Sverige visat vilken våldsinriktad, våldsbejakande och våldsanvändande rörelse det är. Jag vet hur många människor i Sverige som är ganska rädda. Mina kompisar som är bögar eller lesbiska eller svarta. Och då kan man väl inte säga att då ska vi vara tysta. Det är ju oerhört viktigt att visa, tycker jag, vad demokratin kräver av oss. Och det är inte att vara tyst och låtsas att man därmed gör nazisterna en tjänst om man pratar. Nu väljer du att åka till Jönköping för att Svenskarnas parti är där. Men när de skrev ett öppet brev till dig och bjöd dig att debattera mot dem, så valde du att inte göra det. Varför? Svenskarnas parti, det är en våldsbejakande och en våldsanvändande odemokratisk rörelse som man inte kan ha ett politiskt demokratiskt samtal med. Jag tänker samtala med nazismens rörelse i första maj och på talarstolar runt om. Men jag tänker aldrig reducera dem till att vara ett parti bland alla andra. För det är de inte. De står för våld, och då måste vi visa motsatsen. Enligt stiftelsen Expo, som bevakar högerextremismen, så ser vi just nu en väldigt stor mobilisering, som du var inne på, från den nazistiska rörelsen. Vad tänker du kring det? Vad beror det på? Ja, det Expo har visat är ju dels att antalet aktiviteter från de högerextrema och nazistiska rörelserna har vuxit.
Vi vet också att de ställer upp i mellan 30-35 kommuner i valet i höst. Men vi vet också att nazismen dök liksom inte upp nu plötsligt i Kärrtorp. De har funnits i Sverige under lång, lång tid. Och det har varit lika viktigt under hela den här tiden att våga också markera mot alla former av intolerans. Så att det är så jag ser på. Det är inte så att de plötsligt dyker upp. Utan under ytan i vårt Sverige så har det alltid funnits ett behov av att markera mot intoleransen. Mm. Och nu är det verkligen nazisterna som i val ställer upp. Det är ganska unikt och kräver verkligen rätt mycket motstånd också från oss alla. Vi journalister har fått kritik för att vi är för försiktiga med ordvalen när vi rapporterar om bråk där nynazister är inblandade. Delar du den kritiken? Är vi för ängsliga? Jag vet inte om ängsliga är rätt ord, men jag delar kritiken. Jag tycker jag flera gånger med den kunskap jag har kunnat läsa om det som beskrivs som allmänt gängbråk eller huliganbråk. Och där har det varit ganska lätt att se att det har handlat om ett provocerat våld ifrån nazistiska eller högerextrema grupper som också har drabbat människor väldigt, väldigt hårt. Så jag tycker nog det krävs rätt mycket, tycker jag, både kunskap nu och att svenskarnas parti för några år sedan bara hette Nationalsocialistisk front. De vill sätta på sig en annan dräkt och det är upp till mig och dig och alla andra att avslöja det. Feminism och HBT-frågor stod ju högt på socialdemokratins agenda när du var partiledare under den tiden, liksom arbetet med mot antirasism. Prioriteras de frågorna lika högt i partiet som under din ledning, skulle du säga? Prioriteras de här frågorna lika högt? Ja, men det är ju inte så att socialdemokratin har bytt åsikter för att man har bytt partiledare ett antal gånger. Så är det inte. Utan socialdemokratin är en av många rörelser som verkligen står upp mot intoleransen. Men, måste jag säga, både socialdemokratin och alla partier i riksdagen, frånsett Sverigedemokraterna, tycker jag behöver visa hela tiden, oavsett om man känner att man skrämmer bort väljare eller inte, vilken sida man står på. Borde Stefan Löfven vara tydligare i den här frågan? Stefan är en antirasist, precis som Fredrik Reinfeldt är det. Men jag vill ändå att många av dem jag känner som känner sig rädda och oroliga, att de verkligen också ska se och höra väldigt ofta. Men att alltså, demokratin står där för dem. Det är nog ingen som tvivlar på att Stefan Löfven är antirasist, men han är absolut inte lika profilerad i den här frågan som du var under din tid som partiledare. Är det ointresse eller ligger det taktiska överväganden kring den strategin? Nej, jag tror varken det är ointresse eller taktiska överväganden. Så är det verkligen inte. Vi har alla olika saker som vi så att säga bär med oss mycket, mycket tydligare. Och det har kanske mitt arbete med antirasismen varit nu i 20-30 år. Mm. Men jag vill säga det är inte Stefan Löfven eller Fredrik Reinfeldt som är problemet. Problemet är alla de tysta, rädda, fega människor i media eller på torgen som av olika skäl inte känner att de vågar säga vad de tycker. Mm. Och det är det vi måste göra nu. Om vi tittar på hur det ser ut internt i ditt parti, Socialdemokraterna. För ett år sedan så släppte SSU rapporten Fyra nyanser av vitt om mångfalden, eller snarare bristen på mångfald på de högsta posterna i partiet. Då sa du att det fanns ett problem i socialdemokratin med att för många i makten representerar den vita enfalden. Vad menar du med det? Jag tycker om att leka med ord som bekant. Och mångfald är någonting vi söker efter och någonting bra. Så är väl enfald motsatsen till det. Och visst är det så inom många strukturer i Sverige att man alltid har belönat, så att säga, den som har hört till normen. Och det är ingen tvekan om att normen inom politiken har varit vit och den har varit manlig. Och att det kräver väldigt mycket för att kvinnor, för att homosexuella, för att den som bryter mot normen också ska få en naturlig plats vid maktens centrum. Och det tänker jag fortsätta kämpa för. Vi har ju alla kunnat följa i medierna den här spirande bromansen mellan Stefan Löfven och LO-ordföranden Karl-Petter Thorwaldsson. De kommer ju från Metall tillsammans. De åker på valturné tillsammans. De tar selfies ihop. Vad säger de här bilderna om svensk socialdemokrati 2014? Ja, det säger väl just det. Att både socialdemokratins ledare och LO:s ordförande känner varandra väl, kommer ifrån Metall
Och att det är väldigt viktigt förstås för båda de delarna av arbetarrörelsen inför ett val, inte minst mot bakgrund av förra valet, att visa att nu håller vi ihop, nu finns det respekt, vi känner för varandra, vi hjälper varandra. Och jag såg att Karl-Petter Thorvaldsson också hade sagt det, lite ursäktande, att man hade lagt sig i för mycket från LO förra valrörelsen om samarbetspartner och att det drabbade socialdemokratin och mig. Nu håller man distans till det, och det är bra att det är Löfven som får bestämma det politiska innehållet och inte LO. Idag så sitter du i stiftelsen Expos styrelse, du sitter i Riksidrottsstyrelsen och i Systembolagets styrelse. Du har ju en statsrådspension på 51 000 kronor i månaden, så du måste ju inte direkt knega ihop till dina räkningar. Men saknar du inte att ha ett riktigt jobb? Många tycker att politiken har väl inte varit ett riktigt jobb heller, så det var väl skönt att höra att du tyckte det. Jag har alltid sett det som ett jobb att bedriva opinion för det jag tror på. Och det är det jag tänker fortsätta göra. Så att jag jobbar. Jag har bara inte ett jobb och en arbetsgivare. Idag kan jag göra det jag tycker är viktigt. Och då är det antirasism, det är politik, det är musik och det är typ fotboll. Det är det som får livet att gå ihop, tycker jag. Skulle du kunna tänka dig in i politiken igen? Alltså på riktigt, så att säga. Tillbaka in i hetluften. Ja, det är 32 år sedan jag kom in i riksdagen första gången och 24 år sedan jag kom in i regeringen. Jag tycker jag har gjort min värnplikt där. Men antirasismen och att fortsätta argumentera mot nazisterna, det tänker jag fortsätta göra så länge jag lever och andas. Men Reinfeldt tog in Bildt som utrikesminister. Om Löfven ringer och ber dig ta en ministerpost, vad skulle du säga då? Jag har sagt att jag har gjort min värnplikt där och är väldigt glad och stolt över de åren. Men nu är det Stefan Löfven som jag hoppas får bli statsminister och få forma sitt lag. Vi får se om det där håller sen efter valet och om han ringer. Ibland händer att politiker talar sanning, vet du det? Det kan hända någon gång ibland. Jag tvivlar inte på det. Tack Mona Sahlin. Jag vänder mig till experterna. Mona Sahlin ska ner till Jönköping och tala. Svenskarnas parti ska tala där. Vi har sett sammanstötningar nu under vintern och våren på olika platser i landet. Essan, hur bedömer du riskerna för att faktiskt första maj blir en historia om sammandrabbningar? Risken är ganska stor att det blir så. Och jag tycker det är ganska modigt att Mona fortsätter på det här spåret. Att det hon sa där med att man är antirasist, men man måste också vara aktiv. Man måste fortsätta ta upp de här frågorna. Och det är ju en grej att kunna göra det som partiledare för Sveriges största parti. Det är en helt annan grej att kunna göra det när man har gått vidare, när man inte har samma stöd, samma beskydd och liknande. Det är ju de vanliga människorna som tar kampen mot nazisterna och rasisterna som är de allra modigaste. Inte den som står högst upp och säger det där är inte bra. Så där tycker jag att Mona ska ha extra cred. Soraya, hur ser du fram emot första maj? Är du rädd för att det blir sammandrabbningar runt om i landet? Ja, det lär det bli. Men jag tänker på det du sa. Är det inte helt vidrigt på något sätt att de som sitter på makten just nu inte säger alla de här sakerna som borde vara så självklara som Mona säger? Att man sitter här och blir fylld av så mycket kamplust och bara, nu kör vi, det här ska vara demokratiskt, alla är med, alla är lika mycket värde, att det ska vara en sån jäkla grej, att det blir så speciellt för att folk inte står upp för den här frågan tillräckligt mycket. Det är inte självklart, och det är det som är så jävla läskigt, tycker jag. Nu svarar inte jag på din fråga, men svara snabbt på frågan då som jag ställde, den riktiga frågan. Ja, jag tror att det kommer bli sammandrabbningar och det är skitläskigt. Jag tror det kommer bli samma sak i Almedalen också när Sverigedemokraterna har sin dag. Jag tycker det är så vansinnigt obehagligt, för de säger att vi två inte får finnas. Och det skrämmer mig. Tack så länge, Soraya, Essan. Över till dig, Brang. Yes, Malvina. Vad är det våra tittare tar upp just nu i våra sociala medier kring debatterna? Jo, det är väldigt många som vill credda Mona Sahlin faktiskt. Vi har ett exempel här från en tittare som kallar sig för optimist. Bra att Sahlin står upp mot nazisterna. Han har dock en liten invändning. Undrar dock om svenskarnas parti ges orimligt mycket uppmärksamhet med tanke på hur få de faktiskt är. Tycker nästan att det är viktigast att markera varför deras politik är dålig. Men problemet då kan vara att man skapar någon typ av acceptans för svenskarnas parti. Nando vill också credda Mona. Tycker det är sjukt bra att Mona Sahlin tar ställning.
Så att det är mycket cred till Mona i chatten just nu skulle jag säga. Tack så mycket Malvina. Snart är det dags för vår musikgäst Matilda Thompson som ska spela. Dessutom ska vi ha med oss Aron Flam som ska tolka vad alla politiker egentligen tycker och säger. Vi är alldeles strax tillbaka. Du kollar på partiprogrammet och vi ska alldeles strax få lyssna på sångerskan Matilda Thompson. Men först så säger jag välkommen till Aron Flam som är partiprogrammets nya polylingvistiska expert. Berätta Aron, vad är en polylingvistisk expert? Vad är din uppgift? En polylingvist översätter det politiker säger till ren svenska och ibland även till nysvenska. Brett. En språkets man, helt enkelt. Berätta, vad har du snappat upp på sistone? Maud Olofssons tidigare statssekreterare Ola Alterå frågade sig nyligen ut i konstitutionsutskottet om Nuon-affären. Och Ola gjorde redan i inledningen klart att han hade väldigt svårt att minnas detaljer. Så han sa så här: jag har en bra bild av det övergripande arbetet, men jag minns inte enskilda möten eller datum. Jag har heller inte fört några egna anteckningar. Och vad Ola försöker säga här, Karin, det är att han är en mycket tolerant person. Det finns människor, jag vill inte nämna några namn, som skulle göra skillnad på möten och möten. Sådana intoleranta människor skulle ju säkert komma ihåg just det mötet där de la 97 miljarder på att köpa ett företag. Men det gör inte Ola. För honom är alla möten lika mycket värda. Men det är väl klart att man måste kunna skilja på möten och möten? Nej, det där är bara fördomar eller mötesfobi som det kallas för, Karin. Ola säger ju att han har en bra bild av det övergripande arbetet. Så han kommer ju ihåg att människor har träffats i rum och att de har sagt saker till varandra. Och mer övergripande än så kan det ju inte bli. Vi lämnar Ola Alterås övergripande redogörelser. Vi går vidare. Vad har du mer snappat upp? Katarina Brännström, moderat riksdagsledamot, anklagades för att plocka billiga poäng på den här dagispedofilskandalen i Växjö. När hon häromveckan tweetade att tänk om pedofilskandalen hänt på en privat förskola. Krav på stängning, kritik och fullt pådrag finns inte nu. Ja, och vad Katarina Brännström försöker säga här, det är ju att kommunal verksamhet nästan alltid leder till pedofili. Nej, det är hon som försöker säga. Hon gör ju en poäng utav att privat verksamhet inte granskas lika hårt som kommunal verksamhet. Nej, det här hade inte kunnat hända på en privat förskola, Karin. Där är tidsschemat så pressat att det finns liksom inte tid att förgripa sig på barn. Du tänker så? Ja, okay. Jag tänker att vi går vidare. Magdalena Andersson sa till DN att jag är inte Anders Borgs värsta fiende. Det är verkligheten. Vad menar Magdalena Andersson? Jag tror att Magdalena försöker säga att hon verkligen skulle vilja vara Anders Borgs värsta fiende. För hon hatar honom verkligen så in i Norden. Men ingen hatar Anders Borg så mycket som verkligheten. Nej, men hon menar väl att hans ekonomiska politik inte går ihop? Nej. Alltså verkligheten har länge varit ute efter just Anders Borg. Det är hans huvudfiende kan man säga. Den fick ju också in en liten delseger här om sistone när den lyckades göra sig av med hans hästsvans. Fast det var faktiskt Borgs frisör. Ja, fast i nära samarbete med verkligheten, Karin. Där är jag helt svarslös. Tack Aron Flam för att du översatte det här till oss. Det här får bli de sista visdomsorden för det här programmet. Vi är strax klara men inte riktigt, eller hur Berang? Det stämmer Karin. Vi har på plats nu Matilda Thompson som ska köra sin nya låt What We Do. Och samtidigt ska vi passa på att tacka alla våra gäster idag. Vi har våra experter Soraya Hashim och Aysan Farakar. Vi har alla debattörer. Och glöm inte bort att vi är på plats igen nästa onsdag den 7 maj. Checka in oss på aftonbladet.se. Nu ger vi en stor applåd publiken och alla kära tittare. Tack för idag Matilda Thompson. Vi ses. Hej! Cause when the nights are out, we
brightest in the dark, baby, just like stars. I'ma shine wherever you are. We got our hands up to the sky, try and get hold of time. Born to be wild or it's a pie. Let's keep this night alive. Cry, we cry together. As long as we